Jag tror att du kommer få problem om du parkerar här. De har kört bort massor med bilar. Nej, men, vad du säger det. Sätt en lapp där, så. Ja. Vad är det frågan? Vad fan är blå bil och röd? Nej, det är en sån. Eller en sån. Ja. Nya färgkoder över hela stan idag, nya bestämmelser. Ni får stå norr om Odengatan om man då har brun beige bil som du har. Ja, lite sådana icke-färger. Så är det mer färgglatt här liksom, va? Centralt. Jag är ledsen, jag har inte hört talas om någon sån. Jag skiter väl i färgen. Alltså färgen på bilen bestämmer man. Men jag har aldrig varit med. Ja. Nej, det är bara 2 veckor gammalt. Vi har lärt oss det på en vecka, det är skitbra. Tack för det. Så du har fel färg på bilen. Oj, nu kommer en blå bil här. På väg att flytta eller? Ja. Du tror det? Jo då. Tyvärr alltså. Ja. Då får vi skicka en bärgaren. Det är nya bestämmelser och om du inte vill bli bortbärgad då så... Det vill jag inte. Nej, det är klart. Hejsan! Hej! Hey. Har problem med? Är det den bilen som ska bort? Ja, den ska bort. Ja, precis. Det är den här bilen. Precis. Vill du lämna från den nyckeln? Det är lättare för mig. Men vad fan, jag kör nu. Vad är det här för något? Ja, vi får ju ta bort dem direkt. Men jag kör nu. Men du, det är något vi vill att du ska upptäcka. Har du upptäckt färgen omkring dig? Nej, det är första gången jag är... Ja, det är friblått där och det är rött här. Ja, när du säger det. Eller hur? Ja. Jag kom in på gatan, shit, en röd bil. Det här är bara blåa. Ja, precis. Om du tittar in här så har vi en dold kamera. Vi har en dold kamera där. Och en där. Jag förstod ingenting. Ja, det är genialiskt. Ja, men visst. Ja.